Ja, vad kul att så många kunde vara kvar också. Det brukar alltid droppa av lite så här på slutet av dagen. Men det var en jättebra konferens ni har ordnat hittills då. Länsstyrelsen och Västra Götalandsregionen och dialogen. Så hoppas man att de här konferenserna blir någonting mer än att man bara träffas och får massa information om arbetet mot könsstympning och att det också omsätts i praktisk verklighet runt om i landet. Både när det gäller förebygga, synliggöra och vidta olika former av åtgärder. Mikael Törn heter jag och jobbar på Nationella kompetensteamet som har regeringens uppdrag sedan 2013 att arbeta mot hedersrelaterat våld och förtryck. Barnäktenskap, tvångsäktenskap och könsstympning. Jag kommer att prata om det, vad vi gör, vad som finns för material att tillgå, lite statistik från nationell stödtelefon som vi har drivit sedan 2013. Jag kommer att prata också inom till exempel socialtjänsten och lagstiftningen mot könsstympning. Jag kommer också berätta lite om kommande uppdrag. Det pågår väldigt mycket nu. Jag har också jobbat på regeringskansliet med att ta fram den nationella strategin mot mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck. Och den gäller ju från 1 januari 2017 och är ju en 10-årig satsning i arbetet för att motverka mäns våld mot kvinnor, hedersrelaterat våld och förtryck och prostitution och människohandel. Men det nationella kompetensteamet har i alla fall en nationell stödtelefon och jobbar med att utbilda personal runt om i landet. Vi jobbar med att utbilda både poliser, åklagare och socialarbetare i arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck och haft särskilda uppdrag kring könsstympning också, som jag kommer att nämna. Vi driver två nationella nätverk också med myndigheter nationellt och med länsstyrelserna, de 21 olika länsstyrelserna. Och i kompetensteamet arbetar personer med lång erfarenhet av att jobba med de här frågorna inom polisen, socialtjänsten, statsvetare, forskare och andra aktörer som har jobbat både regionalt och nationellt med de här frågorna. Vi har ett myndighetsnätverk som vi träffar kontinuerligt vid flera tillfällen under åren, där vi samarbetar med bland annat Barnombudsmannen, Skatteverket, SKL, Skolverket, Socialstyrelsen och Åklagarmyndigheten kring de här frågorna. Det handlar om utbyte av erfarenheten, att försöka förstärka och utveckla arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck, barnäktenskap och könsstympning. Vi har också ett länsstyrelsenätverk där vi samarbetar med de 21 länsstyrelserna runt om i landet, där vi gör gemensamma satsningar för att nå ut till så många personer som möjligt. Vi har gjort stora satsningar, till exempel i Östergötland och Jönköpings län, riktat till alla kommuner, personal inom polisen, socialtjänsten, skolan och rättsväsendet. Vi lämnar rapporter till regeringen kontinuerligt om de här områdena. Vi har till exempel uppmärksammat saker som nämndes här tidigare, barnäktenskap. Att personer kommer hit som redan gifta, asylsökande flickor. Det fanns dålig beredskap att ta hand om de frågorna kan man säga inom olika myndigheter. Det görs ju olika uppdrag av bland annat Åklagarmyndigheten har sett över arbetet mot äktenskapstvång. Polismyndigheten har gjort en rapport om arbetet mot könsstympning och mot hedersrelaterade brott som jag kommer att nämna lite om. Nästa vecka kommer det att vara en stor nationell samling på Rosenbad där två ministrar deltar som handlar om arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck, som kommer att sändas på TV mellan 13 och 16. Och vi lämnar tre rapporter till regeringen här i mars 2017. Det här är en hemsida som vi har tagit fram där det finns information om hedersrelaterat våld och förtryck riktat till yrkesverksamma inom skola, socialtjänst, hälso- och sjukvård, Polismyndigheten. Där finns det också en särskild webbutbildning som vi har tagit fram riktat till personal. Det finns också ett stort samarbete mellan Länsstyrelsen Östergötland och Rädda Barnen som heter dinarättigheter.se, där man är ute och turnerar i skolor för att arbeta med barn och ungdomar för att motverka hedersrelaterat våld och förtryck i samarbete med olika organisationer och myndigheter. Det finns på den hemsidan dinarättigheter.se. Vi har också tagit fram en särskild webbutbildning som handlar om hedersrelaterat våld och förtryck, som är ett komplement till den stora webbutbildning som Socialstyrelsen, NCK och Länsstyrelsen har tagit fram. Den ligger också på vår hemsida hedersförtryck.se. Det är liksom grundläggande kunskaper om hedersvåld, barnäktenskap och könsstympning.
Under de senaste åren har vi tagit fram flera informationsfilmer. Det är på uppdrag av regeringen. Det är bland annat tre informationsfilmer som är riktade till yrkesverksamma, unga och vårdnadshavare. Och filmerna till unga och vårdnadshavare har dubbats och översatts via voiceover till 10 olika språk. Vi har tagit fram vägledningen Våga se och en kortare informationsfolder. De här filmerna kan man ladda ner på vår hemsida hedersförtryck.se. Och det är en kollega till Johannes, är Hannes, som pratar om, bland annat om det Johannes tog upp tidigare idag. Det är informationsfilm då till dels unga personer, dels till vårdnadshavare, dels till yrkesverksamma. Och då kan man höra till exempel justitieminister Morgan Johansson prata på arabiska. Så man når ut både till barn, unga och föräldrar med annan bakgrund än svensk. På vår hemsida där hedersförtryck.se finns det mängder av rapporter, material att ladda ner. Och det som berör specifikt det här området ni pratar om idag, könsstympning, finns det egentligen en stor rapport som heter Våga se. Det finns en liten förenklad version som heter Vi måste våga se. Och så finns det ett särtryck som belyser egentligen hela området. Skolans ansvar, socialtjänstens ansvar, polisens ansvar när det gäller att motverka hedersrelaterat våld och förtryck. Det jag också tänkte nämna är att vi gör olika kampanjer. Och en stor kampanj gjorde vi förra året som handlar om arbetet mot barnäktenskap. Och det kommer nu i april här att gå ut en stor informationssatsning. Dels kommer det gå ut på mejl till chefer och ansvariga inom socialtjänst, skola och hälso- och sjukvård om de här kampanjerna för att motverka barnäktenskap. Där finns det också information om det här materialet jag nämnde, just om, mot könsstympning också. Så det går ut på mejl till 15 000 olika mejladresser här och kommer att finnas uppsatt sådana här affischer runt om i landet på bland annat tågstationer, flygplatser, på bussar och tåg. Och det finns också sådana affischer översatta på de här 10 olika språken. Allt det här som jag berättar om, det är material ni kan ladda ner och beställa från hemsidan. Det är gratis och ju mer ni beställer, desto billigare blir det. Det är egentligen bara portot ni betalar. Jag tänkte säga några saker bara om, för att vidga den här dagen, är att berätta lite om våra erfarenheter när det gäller samtal till den nationella stödtelefonen. Och det är det här numret som man kan ringa mellan på vardagar mellan klockan 9 och klockan 4. Och det jag redovisar för er nu, det är lite beskrivning av de samtalen som kommer in från där vi startade telefonen den 13 mars 2014 till och med 31 december 2016. Och det rör samtal som rör 1317 personer. Antalet samtal till telefonen är mycket större än antalet ärenden. Det kommer samtal från drygt hälften av Sveriges kommuner. Ungefär 140 kommuner är det som hört av sig. Och ärenden handlar om olika former av utsatthet för hedersrelaterat våld och förtryck. Och antalet ärenden man ringer om har ökat från att vara cirka 20 stycken per månad i början på 2014 till att handla om närmare 40 ärenden under 2016. De senaste 2 månaderna har vi haft samtal uppemot 60 ärenden varje månad i november och december. Och här får ni en bild av vilka samtalen handlar om. Och det är framförallt då unga flickor och kvinnor som utsätts för olika former av hedersrelaterat våld och förtryck. Risk för barnäktenskap, tvångsäktenskap, men också könsstympning. 87% av samtalen rör flickor och kvinnor, 13% pojkar och män. Om man tittar på åldern av de man ringer om så är det i den största delen barn under 18 år i 55% av fallen. Och i en fjärdedel av fallen handlar om barn under 15 år. Och det man märker också är att det är ett kollektivt våld, det är oftast flera förövare mot till exempel barn och unga. Som föräldrar, pappa, mamma, syskon, fastrar, mostrar, andra släktingar. När det gäller kvinnor så är det oftast en make eller före detta make som utsätter.
eller makens eller för detta makens släktingar. Eller egna släktingar. Det handlar om en utsatthet för olika former och typer av våld och kränkningar. Vanligt förekommande är fysiskt våld i minst 30% av fallen. Det rör alltså 400 personer som är utsatta för fysiskt våld i en hederskontext. Hot om eller rädsla för att dödas rör det sig om i 10%. Och oro för eller planer på barn- och tvångsäktenskap eller genomförda barn- och tvångsäktenskap i cirka 20%. Och då vet vi från de här samtalen att 58 personer har varit utsatta för barn- och tvångsäktenskap. Och av de personerna har i princip samtliga varit kända av en eller annan myndighet. Flertalet av de barn och unga är idag inte kvar i landet. Vi har ärenden som rör nästan 80 personer som har blivit bortförda utomlands. De personerna har också i de flesta fallen varit kända av socialtjänst, hälso- och sjukvård, skola eller polismyndigheten. När det gäller könsstympning så ser vi att samtalen rör cirka 7% då misstanke om könsstympning eller personer som redan är könsstympade när de kontaktar till exempel socialtjänsten och hälso- och sjukvården. Och det handlar i 42 fall då av flickor och unga kvinnor som lider av konsekvenser av könsstympning. I 35 fall handlar det om oro för att könsstympning ska ske. Och i 13 fall under den här tidsperioden handlar det om att misstanke om att könsstympning har skett. Och det har gjorts polisanmälningar i de fallen. Och om man tittar på andelen polisanmälningar under år 2015 så gjordes det 14 stycken polisanmälningar. Kommer att berätta lite om polisens granskning av de ärendena. Och ännu är det inga åtal. Samtliga utredningar är avskrivna. Detsamma gäller under år 2016 så har det gjorts polisanmälningar i 12 fall. Det pågår några utredningar just nu. De flesta är redan avskrivna och avslutade. Och polisen har granskat det arbetet som jag kommer att kort beskriva deras resultat. Det är framförallt socialtjänsten som hör av sig till den här stödtelefonen. Och den är ju för yrkesverksamma. Sen kommer skola, förskola, polis och ideella organisationer. Det vi märker på senare tid att fler och fler ärenden rör kriminella handlingar. Vi har flera poliser kopplade till oss som jobbar med hedersbrott, mord i hederskontext, äktenskapstvång och liknande som hjälper polis och åklagare runt om i landet i särskilt svåra fall. Det här är en beskrivning om varifrån i landet de här samtalen kommer. Och det är från er region här i Västra Götaland som de flesta samtalen kommer ifrån. Det kan bero på att det finns mycket kunskap här eller att länet också är väldigt stort. Sen är det Östergötland, Skåne och Jönköping. Och om man tittar då på könsstympning så är det ett brott mot barn. Det heter ju könsstympning och förbud mot könsstympning av kvinnor. Men det är ju inga kvinnor som könsstympas, det är ju barn som könsstympas. Och det är brott mot de mänskliga rättigheterna och barns rättigheter. FNs konvention om barnets rättigheter och FNs kvinnokonvention. Det har också kommit en konvention om förebyggande och bekämpning av våld mot kvinnor och våld i hemmet. Som kallas Istanbulkonventionen. Som gäller alla länder i EUs arbete mot mäns våld mot kvinnor, hedersrelaterat våld och förtryck och könsstympning. Den konventionen gäller ju Sverige också sedan 2014. Det är brott mot svenska lagar som har nämnts här tidigare idag flera gånger så kom ju lagstiftningen 1982. Och det är ett brott sedan 1999 om brottet begås utomlands där det är tillåtet att genomföra könsstympning. Man har också ändrat preskriptionstiden som börjar gälla från det att man fyller 18 år och 10 år framåt. Och det kan även vara brott som var uppe här tidigare mot andra lagar i brottsbalken. Misshandel, olaga hot med mera. Och det här är de två paragraferna som styr den lagstiftningen med förbud mot könsstympning av kvinnor. Det har ju tagits upp flera tillfällen innan och det behöver jag kanske inte nämna igen. Det som är intressant att veta och känna till det är ju att andra paragrafen där
handlar också om att försök, förberedelse och stämpling samt för underlåtenhet att avslöja eller förhindra brott kan dömas till ansvar enligt brottsbalken. Och den paragrafen ändrades här 2016 där man la till att underlåtenhet att förhindra brott kan man också dömas för om man vet om att någon person ska könsstympas. Och det här handlar ju om brott mot barn som är straffbart, och som ni vet så är det bara två fall som har dömts i Sverige sedan lagstiftningen kom. Jag känner till båda de fallen eftersom jag jobbar här med speciellt ena fallet i Göteborg. Och om man tittar på de här siffrorna, jag kommer åter till det här fallet lite senare. De här siffrorna har ju nämnts tidigare, att 38 000 kvinnor och flickor är könsstympade i Sverige enligt den här kartläggningen som Socialstyrelsen gjorde 2015, varav 7 000 då är flickor. Då tror vi att de här siffrorna är i underkant eftersom man framförallt tittade på områden och länder i Afrika. Man tog inte in länder från till exempel Mellanöstern. Vi jobbar ju med flera personer som är ute och informerar som kommer från Mellanöstern och själva är könsstympade. Så vi tror att de här siffrorna är snarare i underkant om omfattningen av personer som lever i Sverige idag och som är könsstympade. Och det borde ju innebära att vårdcentraler och hälso- och sjukvård borde ha mängder med personer som aktivt söker hjälp för konsekvenser som könsstympningen har inneburit när det gäller lidande och annat. Men så ser det väl inte ut någonstans i Sverige. Det ska vara viktigt att veta också att det kommer att genomföras en nationell kartläggning om hedersrelaterat våld och förtryck under år 2017. Då kommer man att titta även på omfattningen av könsstympning. Och om man kikar på barnkonventionen, det här är ju brott mot barn och barns rättigheter. Om inte barn får det stöd och skydd de har rätt till så blir det diskriminering av barns rättigheter. Och barnkonventionen innebär ju bland annat att alla barn har samma rättigheter och lika värde, oavsett vad de heter och var de kommer ifrån. Barnets bästa ska beaktas vid alla beslut som rör barn. Och alla barn har rätt till liv och utveckling. Och rätt att uttrycka sin åsikt och få den respekterad. Och barnkonventionen består ju av 54 olika artiklar som på olika sätt ska garantera att barns rättigheter tillgodoses av de olika medlemsstaterna. När det gäller artikel 19 står det att varje barn har rätt att skyddas mot fysiskt och psykiskt våld, övergrepp, vanvård eller utnyttjande av föräldrar eller annan som tar hand om barnet. Artikel 24 tar upp bland annat att traditionella sedvänjor som är skadliga för barns hälsa och utveckling ska avskaffas. Dit hör ju bland annat barnäktenskap och könsstympning. Barnkonventionens artiklar och bestämmelser gäller ju redan nu i Sverige. Men det har ju genomförts en utredning på regeringskansliet med nummer SOU 2016:19 som har förslag att barnkonventionen ska bli till lag och skrivas in i svensk lagstiftning. Och den har varit ute på remiss hos olika myndigheter och organisationer och innebär i praktiken att barnkonventionen kommer att omsättas till lag från och med år 2018. Och det ska då innebära att barns rättigheter ytterligare stärks. FN-konventionen om kvinnors rättigheter tar ju också upp skyldigheten att man avskaffar all form av diskriminering mot kvinnor och att man arbetar mot stereotypa roller som grundar sig på det ena könet är underlägset eller på stelnade könsroller ska avskaffas. Det finns några aspekter som är viktiga att ta upp. Jag tror att många av er som sitter här har stora kunskaper inom området när det gäller hedersrelaterat våld och förtryck och könsstympning av flickor. Men vi ser tre olika aspekter som särskilt viktiga. För det första handlar det om att synliggöra problematiken. Och det är ju konferenser ett sätt att förebygga att det sker. Det finns ju många organisationer som finns representerade här som har jobbat jättemycket med att förebygga könsstympning av flickor. Det finns även myndigheter som aktivt arbetar för att förebygga den här sedvänjan och traditionen som skadar flickors hälsa och utveckling.
Sen handlar det om att vidta åtgärder så att alla personer som är utsatta får det vård och stöd de har rätt till. Och att de misstankar om brott som finns anmäls till polisen som har möjlighet att utreda. Och de här faktorerna tror vi är viktiga för att få en bild av hur det ser ut i era kommuner eller på era verksamheter inom hälso- och sjukvården eller i era region här. Hur många utsatta har ni som varit utsatta för könsstympning och får de den vård de har rätt till och behov av? Ser ni alla könsstympade barn som lider av konsekvenser av könsstympning? Informeras de om sina rättigheter, rätten till vård? Anmäls misstanke om brott mot barn? Har ni tillräcklig kompetens och rutiner när det gäller att arbeta med de här frågorna? Ställer ni frågor? Lyssnar ni till alla de barn och unga som ni träffar i era verksamheter? Anmäler ni om det finns behov av det? Eller informeras de av var man kan få vård och stöd inom er region? Vilka förebyggande insatser har ni riktat till barn och unga och till föräldrar? Informeras de till exempel på BVC och ungdomsmottagningar inom skola och socialtjänst eller Migrationsverket om könsstympning och dess konsekvenser, svensk lagstiftning? Vidtar ni åtgärder i samtliga fall till vård och stöd? Utreds de barn som har behov av stöd och hjälp och får de det stöd och hjälp de har rätt till? Barn som far illa generellt, barn som är utsatta för hedersrelaterat våld och förtryck och könsstympning, det är ju någonstans allas ansvar. Det finns ju en anmälningsskyldighet som alla känner till i 14 kapitlet, första paragrafen, socialtjänstlagen. Dock menar vi att den används alldeles för sällan. Det är många utsatta barn som inte anmäls till exempel till socialtjänsten. Och ju tidigare ett barn som riskerar fara illa uppmärksammas, desto större möjlighet är ju att förändra barnets situation. Som jag nämnde tidigare, alla de fall vi känner till av barnäktenskap, av bortförande ur landet, det handlar om över 100 fall, har varit kända av en eller flera myndigheter. Trots det har barn förts utomlands. Barns bästa och barns rättigheter får aldrig bara bli ord utan innehåll. Det finns ju många vackra skrivelser i svensk lagstiftning, i barnkonventionen. Men de fyller ju ingen funktion för barn om inte ni som arbetar med barn omsätter det i en praktisk verklighet. Och där tror vi det finns väldigt mycket kvar att göra. Det är stora skillnader mellan bra kommuner och mellan bra verksamheter inom hälso- och sjukvården när det gäller de här frågorna. Och den här lagstiftningen och anmälningsskyldigheten har ju funnits under väldigt lång tid. Men alla utvärderingar som görs och all uppföljning visar ju att det är få fall som ändå anmäls till socialtjänsten av de barn som riskerar att fara illa. Och att det är stora skillnader mellan hur många som anmäls och hur många barn som utreds beroende på var i landet man tittar. Och det är alarmerande därför att barns rättigheter kommer att bero på vilken kommun de lever i. Om de ska synliggöras och få det stöd och skydd de har rätt till. Hälso- och sjukvården, skolan och socialtjänsten, det är ju de viktigaste aktörerna kanske kring att uppmärksamma barn som riskerar fara illa, utsättas för könsstympning eller riskerar barnäktenskap. De är ju beroende av varandra och för att barns rättigheter ska tillgodoses så måste ju alla de här aktörerna fungera. Hälso- och sjukvården och skolan ansvar för att uppmärksamma och anmäla. Hälso- och sjukvården för att ge god vård. Socialtjänsten det yttersta ansvaret för att utreda och ge stöd och hjälp till både barn men också till vuxna. Och ytterst har ju socialtjänsten stora möjligheter att med hjälp av LVU omhänderta barn som behöver stöd och skydd ifrån sina föräldrar. Och socialtjänstens utredningsskyldighet finns ju reglerad i socialtjänstlagen 11.1. Jag jobbade på Socialstyrelsen med att ta fram de nationella föreskrifterna också som handlar om våld i nära relationer som gäller både hälso- och sjukvården och socialtjänsten från den 1 oktober 2014. Och där framgår det att alla
misstanke om våldsutsatta barn ska utredas av socialtjänsten. Jag tänkte backa tillbaka lite bara för att beskriva att det har gjorts stora satsningar i arbetet mot könsstympning. Fram till år 2005 fanns det regeringsuppdrag till Socialstyrelsen bland annat. Det pågick ett aktivt arbete i många verksamheter inom hälso- och sjukvården och inom många kommuner. Men därefter har det förebyggande arbetet och kunskapen om könsstympning generellt försämrats hos myndigheter. Det gjordes inga nationella satsningar från år 2005 till år 2013. Och det medförde att arbetet mot könsstympningen avtog. Exemplet i Göteborg är ett sådant här. Pågick det i början på 2000-talet och sen slutet på 1900-talet omfattande arbete mot könsstympning. Flera personer som sitter här var ju en aktiv del i det. Ett bra förebyggande arbete, informationssatsningar, utbildningssatsningar och särskild kunskap hos myndigheter och organisationer förstärktes i början på 2000-talet. Det fanns samverkansgrupper, experter och särskilda rutiner. Och det medförde ju en ökad kunskap om könsstympning, dess konsekvenser och gällande lagstiftning. Man synliggjorde könsstympning bland unga, anmälningar gjordes av skolan och socialtjänsten utredde flera fall här under den här tiden. Det gjordes flera anmälningar till Polismyndigheten som också genomförde utredningar, väckte åtal och det kom också två fällande domar. Och båda de fallen som finns fortfarande är från Göteborg. Jag jobbade i kommunen här vid den tiden när en ung flicka hörde av sig till en ambassad nere i Addis Abeba och berättade om att hon hade varit utsatt för en könsstympning i ett annat land. Vi hjälpte flickan tillbaka och gjorde en polisanmälan. Det var det första fallet som dömdes i Sverige. Det var hennes pappa och andra personer som hade medverkat till att hon blev kvar utomlands, könsstympades, men lyckades själv fly därifrån. Det andra fallet handlar om en mamma som hade könsstympat sin dotter utomlands. I båda de här fallen var flickorna i 10-11 års åldern och kunde själva berätta om vad de utsatts för. Båda fallen ledde till anmälningar. Det ledde till vård och stöd för de utsatta flickorna. Och det ledde till två fällande domar. Där en pappa i det ena fallet och en mamma i det andra fallet dömdes till fängelsestraff. Och då trodde inte jag, jag har jobbat på nationella myndigheter sen 2006. Och då trodde man aldrig att det skulle vara de enda fallen när man står nu här. Över 10 år senare. Men då sände det signaler om att könsstympning var ett brott. Det fanns hjälp att få och det gav också stöd till föräldrar att bryta sedvänjan traditionen att könsstympa flickor. Men eftersom insatser och åtgärder avtog från regeringen här så ledde det till att arbetet i mångt och mycket tappade fart. Det finns ju exempel från Stockholm som har jobbat mycket aktivt under hela tiden här från den här perioden inom hälso- och sjukvården. Men 2013 så gjordes ju större satsningar igen, bland annat på uppdrag från oss till regeringen att ni måste lyfta de här frågorna om könsstympning. Och då gjordes det satsningar till bland annat Socialstyrelsen som tog fram en webbutbildning med mera riktat till hälso- och sjukvården. Man gjorde den här kartläggningen och Länsstyrelsen Östergötland fick uppdrag att ta fram information och material riktat till barn och unga. Och det man kan se då utifrån de riktade satsningar vi har gjort under de här åren, bland annat till 90 kommuner i alla län i hela Sverige. Det vi kan se är att tystnaden om könsstympningar har upphört. Det finns ett stort engagemang runt om i landet. Kunskapen om könsstympning och dess konsekvenser har ökat hos personal i olika myndigheter. Det finns en bättre kunskap om lagstiftning och rättigheter. Nya rutiner har skapats i många delar av landet. Särskilda ansvariga personer och samordnare har utsetts. Samverkan har utvecklats mellan olika myndigheter. Att det fungerade så i Göteborg, att det blev två fällande domar, berodde ju bland annat på att både organisationer, polis, socialtjänst, hälso- och sjukvård samarbetade kring de här fallen.
som också ledde både till vård och stöd men också fällande domar. Vi vet också att fler könsstympade flickor och unga kvinnor har fått vård under den senaste tiden. När vi har varit ute och pratat med barn och unga så berättar de om vad de tycker man borde göra kring det här området. Och det handlar bland annat om att informera alla om lag, rättigheter och om könsstympning och dess konsekvenser. Våga prata med oss, ställ frågor, se oss, hjälp oss. De tycker också att samhället ska bestämma att alla som är könsstympade ska få vård. Man tycker också att man bör fråga om könsstympning i samband med att man kommer till Sverige. Och det de menar är en av de viktigaste delarna, det är att påverka föräldrar. Det är föräldrarnas ansvar att bryta det här. Det är föräldrarna som för skadliga traditioner och sedvänjer som könsstympning vidare, inte barn och unga. Barn och unga vill få hjälp och stöd, men de vill att vi påverkar föräldrar för att bryta normer, värderingar och attityder som leder till könsstympning. Och om man tittar på de här fallen som polisanmäldes under år 2015 så var det 14 fall. Och de finns i polisens rapport om hedersrelaterade brott som släpptes här i december 2016. Polismyndigheten har granskat de här fallen och konstaterar då att nästan samtliga fall var polisanmälningar från socialtjänsten. Socialtjänsten hade i sin tur fått orosanmälningar från i första hand förskola, skola, men också hälso- och sjukvården och Migrationsverket. Det var det som var grunden till polisanmälan. Samtliga fall är avslutade nu. Ingen har lett till åtal. 9 av de här fallen har man läkarundersökt flickor. Och man har funnit en som man garanterat kunde konstatera att hon var könsstympad. Men han har valt att inte gå vidare till åtal. För man visste inte när det här brottet hade skett i sådana fall. Man konstaterar en del svårigheter i bevisläget. Flera av de här flickorna finns inte kvar i landet. De är utomlands. Så man hade kunnat undersökas eller man kunde inte utreda fallen vidare. Och det man konstaterar själva är också stora brister på kunskap och rutiner hos polisen när det gäller de här frågorna. Det är ett av skälen, brist på kunskap och brist på rutiner, är att många av de här fallen inte går vidare. Det finns flera exempel där man gjort anmälningar från till exempel en skola till socialtjänsten vidare till polismyndighet. Sen har det gått väldigt långsamt i arbetet. Man har inte hittat personer som kan undersöka flickorna. Ibland har det gått flera månader innan en läkarundersökning har kunnat gjorts. Och sen har fallen lagts ner. Avslutningsvis då, det är viktigt att gå från ord till handling. Det finns lagar och rättigheter som gäller alla. Det finns behov kanske att se över lagstiftningen, men just nu är det ingen sånt på gång. Det som regeringen kommer att se över det närmaste är lagen om äktenskapstvång, som gäller barnäktenskap bland annat. Det finns inget pågående arbete med att se över lagen om könsstympning, även om det kan finnas synpunkter på den som hördes tidigare här. Kunskapen om finns om könsstympning, men inte överallt. Det är stora skillnader mellan olika verksamheter. Det är stora skillnader i kunskap inom hälso- och sjukvården och mellan kommuner och socialtjänst. Det vi ser som viktigt är att alla har en grundläggande kunskap om könsstympning och dess konsekvenser. Sen är det viktigt att det finns personer som har särskilda kunskaper i olika verksamheter. Det skulle öka synliggörandet av problematiken, tror vi, och att fler personer fick den vård och stöd de har rätt till. Och det här är faktorer som vi tror är viktiga att ha kunskap om när det gäller arbetet mot könsstympning. Dels hedersrelaterat våld och förtryck, lite kring det här med könsstympning som ni pratar om nu, barnäktenskap. Precis som någon nämnde här tidigare så hänger det ihop i många fall. Man måste ha ett barnrättighetsperspektiv. Att se till att anmäla ärenden eller motivera personer till stöd inom socialtjänsten. När det finns misstanke om brott så måste det tillsättas målsägande biträde eller särskild företrädare för barn. Det gäller både misstanke om könsstympning men också brott som äktenskapstvång. Det ökar sannolikheten
för att brott ska uppklaras och det ska leda till åtal. Se till att ge stöd och skydd till barn som riskerar att utsättas. Men framförallt de personer som redan lever här. Se till att de får vård, den bästa tillgängliga vården. Ni har ju hört några exempel här idag om vad som finns tillgängligt i olika delar av landet. Och det måste finnas en konkret samverkan och fungerande rutiner mellan olika verksamheter och myndigheter och organisationer. Sen måste handläggningen också gå fort när man väl får in en anmälan. Vi ser att det finns en passivitet ibland hos olika myndigheter när det gäller brott som könsstympning, men även äktenskapstvång som innebär att personer hinner föras ut ur landet innan man vidtar olika åtgärder till stöd och skydd. Avslutningsvis då ska jag bara säga att det pågår mängder med saker från regeringen. Bland annat en nationell strategi som gäller i 10 år och som berör områden som hedersrelaterat våld och förtryck, prostitution och människohandel och mäns våld mot kvinnor. Det finns ett särskilt åtgärdsprogram från regeringen under de närmsta 4 åren med mängder av olika insatser. Mer information om det finns på regeringens hemsida. Nästa vecka kommer det vara en nationell samling mot hedersrelaterat våld och förtryck på Rosenbad som kommer att webbsändas via TV, på Kunskapskanalen och via regeringens hemsida med medverkan av bland annat Anders Ygeman och Åsa Regner. Det kommer att vara en stor nationell konferens också här 6 april 2017. Och de här kampanjerna jag nämnde lite om kommer att gå ut runt om i landet från och med april-maj 2017. Och mer att läsa om den nationella strategin, det finns i regeringens jämställdhetsskrivelse Makt, mål och myndighet. Kapitel 5 där innehåller hela den nationella strategin och den kan ni ladda ner på regeringens hemsida och den gäller ju arbetet mot de här frågorna i hela landet och kommer att följas upp årligen i syfte att både motverka hedersrelaterat våld och förtryck och könsstympning och höja kvaliteten. Där har ni mina kontaktuppgifter ifall ni har några frågor eller synpunkter framöver. Så önskar jag er lycka till med ert viktiga arbete när det gäller de här frågorna. Tack ska du ha. Stort tack.